Ja. If you have to be part of this. Nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen bara hem till påsken. Nu är det jul igen och nu är det jul igen och julen bara hem till påsken. Men nej, icke sant, för där i vällen kommer festen. Nej, icke sant, för där i vällen kommer festen. Julen bara hem till påsken. Julen var inte påsken. Nej, det är inte sant. Nej, det är inte sant. För det här i välden kommer festen. Nej, det är inte sant. För det här i välden kommer festen. Er du med, Esther? Julen var inte påsken. Festen. Det var inte sant och det var inte sant för det här i välden kommer festen. Nu är det jul igen och julen var hem till påsken. Nu är det jul igen och julen var hem till påsken. Det var inte sant och det var inte sant för det här i välden kommer festen. Vilken fest! Det gjorde de ikke bedre i Fanny og Alexander. Men det var meget tæt på. Hold øl og vand. Han vil det til. Det ved jeg ikke. Så kan han sgu vente. Han vil ikke have det. Nej. Kom her.